havet se vida, över blåa böljorna glida. Skutan inne styr jag med säker hand, en mot fjärran land. Och det här har kommit hit på det viset att Immen är från Stora Rör, kör upp ett gammalt med skräp och ett som mer liknade jord och sten och la ut i skogen. Och vad hände då? Jo, då kom det upp ett litet rotbit som kom upp och hade en liten rotbit kvar och som jag tog vara på och planterade här. Och den lyckades. Och nu, som det är nu i år, så är det nog de första blommorna som är på dem, som är lite antal i alla fall. Ja, så där innanför har jag ett äppelträd som står som ett relativt tidig sort som kallas för Melba. Då kommer vi fram här till där jag har den där lilla hallonodlingen. Och det är ju en speciell sort för det. Den är en korsning med den allra tidigaste hallonsorten vi har haft här som heter Marlborg. Och den är korsad med en som heter Superlativ. Och den ger väldigt bra skördar. Den är också härstammande från trädgårdsförsöken på Ekrum. Sen den var på den tiden var att jobba med sådant jobb. Och just idag kan man säga då har de här blivit pudrade just för den här hallonmasken som också kallas för hallonängen. Och det får lov att ske nu innan blommorna slår ut. Det är själva blomknoppningen. För det är ju där det där odjuret lägger sina ägg. Här har vi en jordgubbsodling kan man säga. Dåligt var det i fjol, men jag antar att det kanske blir sämre i år bara för att det har ju blivit så torrt nu. Och det talade ju om att torkan ska hålla på, så det är väl ingenting att räkna med i år då. Jaha, nu står den här rhododendron här i sitt bästa flor kan jag säga. Och den har ju lite särskilt med hur den kunde komma hit va. Och det var ju så här att det är ju rätt många år sedan, det är nog en 10-15 år sedan då Elis, min bror, hade hämtat ett glass med ris och skrot kan vi säga bort hos Dajs och Erik Wiktorp. Och bland annat hade jag väl grävt upp de här rhododendrona där och de var med och det här han tippat av här hemma i skogen. Och det kommer jag få se att här ligger rhododendron och det är ju på våren så de har legat i skogen där hela vintern otäckta så rötterna var ju helt fria från både jord och fukt och det. Men i alla fall tog jag vara på dem och planterade dem och grävde ner dem här. Och klart första åren då, det var det ju bara att se att de kom igång och växte. Och det gjorde de. Och nu i år kan man säga väl den största blomningen som det har varit någon gång på det. Om det nu har någon betydelse med att jag har öst på rätt mycket med sågspån här i kring. Det är precis som det skulle passa dem. För de vill ju ha både sur markreaktion, fuktigt och skuggigt. Ja, då här står gamla vandringshjul. Det är sedan den tiden då de tröskade med vandringsvark. Så det var det före det här rätta tröskvarket. Nu är ju de tröskvarket borta. Nu är det ju andra saker som kör och tröskar på ett fortare sätt. Men just det där, det tillhör från ett vandringsvark från Greby från min mormors plats. Så därför har jag tyckt det varit roligt att ta vara på dem. Det här är en stockstuga som jag fick för mig att göra för att jag hade ju gått om massa vid här och då tyckte jag det här det var någonting som skulle vara roligt att göra en liten stockstuga och bara för att göra den där knuttimringen som är gjort på det här viset. Jag har ju fått tag i lite material som passar även till dörrarna här så det är ju lite som jag fräser upp kan jag säga och gjorde den här beklädningen utav ek och fått tag i gamla smidda gångjärn och
Vi ser här, om jag öppnar så kommer den här gamla låsen. Och den kommer ju också från Greby, från min mormor. Och den här beklädningen, den är nog roligt med, för den kommer från Gästlösa prästgård. Där har varit golvet upp på vinden, kan jag säga. För där bytte vi golv en gång. Här en gammal motel då. En stenmotel. Och den kommer från, ja, ett släktskap från min farmors sida. Som heter Skogsberg. Skogsbergjanten gick han under namnet för. Han var stenhuggare. Och den har han gjort en gång. Den, hans boplats ska vara mellan Mossberga och, ja, vad ska vi säga, Odens Lisa. Min första stenyxa som jag hittade där hemma när jag och plockade sten, i den här. Den var väldigt liten, men jag blev så himla glad när jag hittade den. För det tyckte jag var ett riktigt fint fynd. Och här kommer en dolk. Det är en flintdolk. Den är inte så långt ifrån den som den är hittad här uppe. I relatall nummer 11. I åken. Den här dolken, den hittade min far när han gick där och harvade. Uppe på en sandbacke. Det bara skramlade till i fjärdharva. Och den är ju väldigt trevlig att ha, tycker jag. Den vill jag inte göra mig av med. De här är väldigt... De är ju registrerade inne på museet i Kalmar. Den här... Den är hittad på ett annat ställe. Det är en flintyxa. Den är funnen på Ekrum. Och den har jag gjort ett skaft som jag tror att det ska se ut ungefär. Och bundit här med ålskinn. Ålskinn beredde det ju för på ett fint sätt. Det var ju att använda till lite av varje. Dels gjorde ju pisknattar och att det användes även till skosnören. För det gick och hållet till. Tråden var ju inte... Ja, det var ju någonting de fick köpa. Det här kunde de göra själva. Fastgubben har fått tag i den här en gång på det viset att han körde ihop lump och lumpsamlare som gick ikring här på Öland och köpte upp det här. Och då hade de fått den här med i lumpen. Och då hade fastgubben fått den. Och den hade hängt sedan jag var liten där hemma på en vägg. Så den tyckte jag var intressant, så den har jag tagit vara på. Ja, det finns en stift i den. Vi ser vad det är för. Det kvittar ju. Gångel i gångel ej här, vad det står. Ja, det här är ju någonting som vi kallar för upptagarkrok. Den var ju rätt allmän förr i tiden när de slog råg för hand och fick fronttimmerna gå och ta upp rågen. Och då använde de just en sån här krok. Ja, det är ju ett linberedskapsmaterial kan man säga när de skäktade linet.
Det gjorde ju lite så roliga inskärningar på. Det var ju mer som en brudgåva. Men det skulle se snyggt ut. Det var någonting de använde det för när de hade stuckit och strumpor till exempel och andra saker som det styrt och så där vidare. Då hade de det här teknomet, det skulle mjukas upp mot de här roggorna. Så många tror att det är tvättbräda, men det är det inte. Men det är ett sådant att göra, ja, det de har gjort stuckigt, kan vi säga, gör det mjukt. Det här är ju ett gammalt äppelträ som jag säger, som jag har gjort lite småbänkar och då det var krokiga grenar och det var själva stammen, men den, ett väldigt vackert mönster på inne i med just den här kärnan som finns i dem. Det här är så kallade solosågen. Det är ju det att man kan vara ensam om den och sköta den själv när man bara har stockarna framme materialet till, att det är ju lätt att rulla på dem, för det är ju upplyftningsbart med en väv här som man kan lyfta dem rätt bra ända här nerifrån. Den kan rulla stocken direkt från vagnen. Så därför kan den vara ensam om det här sågverket. Längden kan vara hur lång som helst. Har man en ställning så ringde och såga hela Ölands längd. Ja, det här är ett konstverk tycker jag, bara för att dörrarna är så roliga för med den här järnkonstruktionen som finns i den. Men det här var i ett boningshus på Esplanaden i Borgholm. Ja, det har jag ju ett litet minne sågverk som kan användas utav när man kommer ifrån solosågen till exempel, och det kan man ju kanta upp att här. Det är även gjort så den här sågen så jag kan ha förkapning, och då använder man sig ut ur den här spaken för att släppa ner klingan och vri om lannet på det andra viset och gör en kapning. Och då får man ju det i rätt vinkel också med en gång. Jaha, den här bandsågen som fanns på Ekroms verkstad. Ekrom hade ju ett särskilt utrymme i då boningshusen nedersta avdelning. Och där var den ena avdelningen för en snickare och för den andra var det för en smed. Och det här tillhörde ju snickeriet. Och så det här är en bandsåg. Så det är den. Ja, den kom dit någon gång under Sjögrens tid när Sjögren ägde gården. Så den här sågen blev jag road utav, och så jag använde den mycket men när jag var på Ekrom. Och sen blev det försäljning på en hel del utav alltihop skulle bort, och då blev det så här att jag la in ett anbud på den här och fick den relativt billigt. Däremot den här, den gammal huvud, den är hemtillverkad utav byggmästare Arvid Jansson här i Rellatall. Så den blev jag vid efter hans sons död, kan jag säga. Köper jag den, och den är ju både såg, huvud och fräs till. Den har jag ju en bättre huvud, och då kommer jag fram till den här som står här. Och den är ju lagom att ha när kör och gör ljugarbänken plan och på sitsen. Den är ju väldigt nyttig. I skillnaden till stå och handhyvla. Det går ju inte med, i såna här knaggmorglor som jag har sågat till här till ljugarbänkar. Så att det är förnämligt för den. Här har blivit tillbyggt en liten bit då och då. Allt efter vad man har skaffat grejer till och maskiner. Så det här var det första utrymmet som man började med. Och då
har man ju en vanlig huvudbänk och lite stämjärn och lite av sådana där handverktyg kan man säga som jag har här. Så det är begynnelsen till det här. Det är till och med sådana låsar så det är inbrottssäkra. Den här huvudbänken den kommer egentligen från Rönnrom. Det var Hulda Svensson där som... Ja, gården hade blivit såld och grejerna var i redskapen och alltihop. Men hur det var så var jag där alltid och hjälpte henne om vintrarna och klöv upp ved så, och bar in till henne i köket. Det kom bli en sån där 14-dagsperiod och räckte den där klyvningen och sen var det att gå dit igen. Då kom jag att få se att den här huvudbänken stod där till ingen nytta där inne i vedbon. Och jag frågade henne då om jag kan få bli vid den. Jaha, så det skulle jag så gärna få. Ja, men jag vill inte ta den den för vi kommer överens om priset, sa jag. Ja, det skulle bli så bra med det. Jag kunde göra några timmars vedklyvning istället åt henne. Och då fick jag den här huvudbänken. Så jag fick lite, jag körde upp med traktor och vagn och tog hem den. Och det basar så bra så att Ivar Lindström kommer just då också. Så han hjälper mig på med den. Det där som du ser där över taket det är en Douglas-gran. Och den är, tycker jag är väldigt roligt. Men Lennart när han får se den, han tycker aldrig om den. Han vill ju att jag ska såg ner den. Eller åtminstone han kan få vara med och själv och såg ner den. Och han tycker det är roligt. Men just den där. Granen, säger ju skogvakten, den är ju rolig att ha, för den kan bli så lång, ända upp till 70 meter. Den där är ju på väg däråt. Det där är nu en silvergran. Den har stått där också lika länge som den här Douglasgranen. Och de planterade jag en gång här när de var ungefär 4-5 centimeter långa. De kommer ner från Stora Rör. När jag gjorde en trädgård i ordning där. Det här är ju en buske, blommande buske nu som kallas för drottningblomman. Eller på latin är det colvitzia. Den är nu igång och ska blomma. Då blir den ju rätt vacker som vi har det. I höstackarna från 2 års skörd. Den ena då är ju 2 år, den andra är ju 1 år. Nu blir det väl en ny höstack i år, då kommer den tredje dit.